Man har kanske försökt ifrån gruppledningens sida. Alltså gruppledaren Anders W Jonsson har ju fört ett antal samtal med Eskil Det här har ju skett i hemlighet. Inte ens, den, inte ens partiledningen, alltså det verkställande utskottet i Centerpartiet kände till att det pågick en utredning kring Eskil Erlandsson. Men man har säkert försökt få honom att lämna. Men man kunde ju ha tagit i mer om det nu verkligen var så att man ansåg att det han hade var oacceptabelt. Man kunde till exempel ha eh, vidtagit åtgärden att, att man helt enkelt uteslutit honom i november. Då hade Eskil som blivit politiskt vilde. Han hade förlorat alla sina uppdrag. Han hade inte kunnat vara med på den här talmansresan till Bryssel till exempel. Men de åtgärderna vidtog man inte. Vems fel är det då? Är det partiledningen som skulle kunna ha varit lite mer hård eller är det Erlandsson som har stannat kvar trots att han inte borde? Vi vet ju inte riktigt. Eskil Erlandsson han har ju valt att inte svara på några frågor eh, hittills. Eh, Expressen söker ju honom naturligtvis varje dag. Vi vill ju höra hans version men han har hittills inte velat säga någonting. Och ifrån partiledningens sida vill man egentligen inte heller säga så mycket. Jag har sökt Anne idag för att komma till det här. Eh, hon hänvisar till Anders W Jonsson och Anders W Jonsson har inte återkommit och svarat på våra frågor än i alla fall. Så att många frågor återstår ju fortfarande. Det här har varit en lång process för Centerpartiet